I C-uppgiften så vill jag få x:et ensamt, men före jag gör så att jag multiplicerar med x som jag gjorde i B-uppgiften så måste jag göra mig av med 62 här. Så jag adderar 62 på båda sidor. Så får jag följande. Jag får 5,8 genom x lika med 62 subtraherat med 4. Det är 58. Sedan så tar jag och multiplicerar då med x på båda sidor. Så jag får att 5,8 är lika med 58 stycken x. Delar med 58. Så får jag 5,8 genom 58. Det blir 0,1 är lika med x. Sådär.